välja. Spänn tillbaka. Fram. Rava fram. Ja. Så ska jag hjälpa dem. Och så var det lika stark, lika bestämd. Kom in med de andra också. Runt. Kom in med lite jämn avstånd. Ja, det är rätt. Slut. Hela vägen, hela vägen. Och nu såg det annorlunda ut. Ja, men det är rätt. Vi snart kör du, Alicia. Bra, då väger vi. Stark högerskänkel. Bra. Rätt. Det är rätt. Ja, av vänsterskänkel. Jag skulle använda det bra att peta på honom med spöet, men var lite kaxigare med skänkeln. Ja, så byter du spöhand. Kommer du igen? Det är rätt, Lisa. Då byter vi ju riktning, då blir det som ett nytt hinder. Ja, ja. Bra, det är bra att du inte ger upp. Ben, ben, ben. Ja, vänsterskänkel, sätter ner. In med vänsterskänkel, mot höger vänsterskänkel. Nåja. Dit svänger du alldeles för snabbt. Ska hoppa hindren, vinkelrätt. Ut mot sargen efter här också nu. Ut mot sargen. Och sen vända upp på vattnet. Duktigt jobbat, bra Lisa. Rätt. Ja. Rätt. Bara. Rätt. Ingen fara. Och bra. Bra. Snyggt. Bra. Rätt. Efter 71 gånger till sen. Bra. Rätt. Ja, du är duktig! Det är jättemycket värt att du verkligen kämpar, Lisa. Bra! Kom ihåg att räkna upp det när du får vila så mycket.